God kväll. Hallå. Tja. Har Hellor en PS5? Hallå. Ah, ja, cool. Det här var bra. Det klipper lite ljudet där, men det är kanske bara hos mig. Tjena. Hallå. Brödspulan kopplar upp sig fel. Nej, men var det inte han som inte kunde vara med och köra egentligen, eller? A spectator. Ja, exakt. Jag vet inte. Han, precis. Det var väl han som skrev i gruppen, va? Att han inte kunde vara med på torsdag. Eller? Ja, exakt. Men han är inne som spectator. Det är ju ballt. Nu är kika på. Jaha, okej. Okay. Ja, det är bra. Går du in och kollar Messenger? Ja. Team Tactics. Vädret. Ja, det är det jag säger, men. Ja, dry. Ja, bara för det blir det regn nu. Ja, ja, precis. Har jag... Men nu är det på ett. Dynamic, va? Ja, då så. Ja. Absolut. Nej, jag har inte gjort det. Alla andra har det, har jag hört. Det är fusk. Ja. Ja, oj. Ja. Ja, faktiskt. Ja, ska bygga en ny ratt först. Jag har tränat så lite så att när jag satt och tränade då så blev jag illamående igen. Så här nybörjare simulator illamående. Nej då. Så jag sitter och blir åksjuk när jag kör. Nej. Ja, det är fan hårt. Ska han spy i hinka bredvid? Helt rätt. Då behöver vi inte vara oroliga när någon spyr i alla fall. Nej, det är bra. Nej, jag är inte full. Inte. Hur ser vädret ut? Ja, det är lugnt. Inget regn.
Mm-hmm. Ja. Clear the garage, please. Car ready to leave. Someone's just posted a faster time. You've been dropped to the fourth row, P7. Jag står här.
Det är bra. Yeah, I'm serious. We've only got 2 lamps of fuel left. Everyone ready? Okay, let's go.
Någon som har börjat städa bort de här Apex-stormarna. Mm, de är borta lite här och där. Ja, det är skönt. Jag vet inte vad det är. Nej, det är inte hindrigt. Ja. Alltså, han har kåkat med vägen sedan.
Alla kommer på dig, Erik. Nu är den där jäveln ute och kör igen. Jag håller vilt på honom. Ja, jag är med fastighet. Seconds left in the session. Det är bara säkert spela nu. Ja, det måste bli säkert spel på den här banan. Ja, faktiskt. Oj, jäklar. Ja, jo. Det kan inte stämma. Det är Barling bland de fem första. Ja. Det är för jävligt alltså. Jag tror Måsberg och Marcus är med också. Ja, det är tur det. Nej, tre stycken är den. Men Gordini, vad var du henne? Vad hände med dig, Gordini? Jaha. Ja. Ja, det är vackert. Har du en utmaning framför dig? Nej, det här tycker jag. Det där var mitt fel. Men fan, Andreas. Men vad har vi sagt om det här och trycka? Ja, men vad fasen. Jag skulle in och ändra ju. Ja, det är jag. Ja, faktiskt. Faktiskt. Ja, det är inspelat också. Så jag kommer säga det på YouTube-filmen också. 100 000 gånger. Shit happens. DSC deployed. The virtual safety car has been deployed. We need to keep a positive delta here. Slow down, maintain a positive delta.
your MFD for a new strategy option. Confirm change. Confirm change. Got that, confirmed. Virtual safety car change. Is ending. Maintain your pace until the green flag. VSC ending. Wait for green. Boxed his lap. Understood, stopping this lap. Release. Okay, stay clear of the white line on the exit. We'll receive a penalty for dangerous driving if you cross over into the track. Okay, DRS is now available. Use your overtake button more. It's time to utilize some of this energy.
okay. Gap ahead is 15.2 seconds. Jävlar. Gap to the car in front is 17.7 seconds.
Caution, caution. Okay, clear. The gap to the car ahead is 19.5 seconds. Yellow flag. Caution, caution, yellow flag. Ah, for helvete. No overtaking through the caution zone. Be careful until you see the greens. Blue flag, blue flag. Blue flag conditions. Create a gap and let the car behind through. Green flag. Ja, hello, det var också FPS-tapp nu när vi har det på PS4. Nej. Samma skönt. Ja, det är så fast. Kanske det är värt att införskaffa för PS5 istället. Jag visste inte att det gick att köra med PS5. Jo, ja, det är till och med att det går för smoother på en 5. Ja, det är så. Ja, just det. Det är ju mer effekt. Ja, okej. Ja, det är ju grymt. Herregud. Den här banan är typ en uppdäcken totalt. Den kan du sluta lagga. Ja, det hade varit gött. Ja, jag känner det också. Okay, clear.
We're approaching the pit window. You'll be on the hards. To car in front is 42.7 seconds. Be aware, there's an incident in the next part of the track. No overtaking through the yellow flags. Okay, the safety car is out. The safety car is out. We need to form up at a reduced pace. Keep a close eye on that delta time. Make sure to keep it positive. A new strategy is available on the MFD. Confirm change. Confirmed. Box this lap. The pit box is currently full. Stay out on track. Stay out on track. Box this lap. Confirmed, we'll receive you at the end of this lap. Alltså det här, ska vi åka om honom? Alltså jag fattar ingenting med det här. Då är någonting för dig, Kasper, att du ska köra om honom. Jag vet inte heller. Avvakta då. Jag vet inte. Det borde ju stå, man. Ja, jag vet inte. Ja, exakt. Precis, det är ju det. Så ja, jag vet inte fasiken. Hade det varit på riktigt så lär man väl få köra om. Det är jag undrar på, men jag ser det verkligen att det var så jäkla. Jag tror du kan åka exakt ut och köra. Ja, precis. Får du säkert betraktningar med. Exit now. Oh, yeah, they hate this. We'll be doing one more stop today. One stop left in our strategy. Det är emellan och ibland blir det superbra som det brukar vara. Sen när det kommer där förbannade jävla lagget tillbaka. Ja. Ja, det kommer ju bli omöjligt.
Motorin. Ah, ja. Ja, det där är svintråkigt. Let's catch up to the field a bit. We're dropping too far back. Remember that we need to stay within 10 car lengths of the next car. Ja, men det är en matcha framför i sådana fall ju. Nej, jag vet inte vad det kan. Ja, det är sant, men jag vet inte, jag har ingen aning. Värdelöst i alla fall, det är det som är jävligt. Let's make sure those tires are up to temperature and remember there is no overtaking until the timing line. Stay in position until the green flags. Ja, jäklar, ja, det suger ju röv, för fan. Men jag fattar inte vad det är, sådär. Är det som ligger bakom mig då? Racing the car behind. Let them pass when you can. Vad sa du? Ja. Fan, nu får du sluta tagga. Är det bannat? Vad är det för fel för dig? Okay, gap ahead is 2.9 seconds. Kanske det är för att han strulat så jävligt att han råkar köpa in i dig fast inte han har gjort det på sitt spel. Men... det är... Ja, jag såg det. Ja, vad märkligt. Ja, det kan ju vara så. Färgligt sen. Men det verkar ju så. Jag vet inte om vi går till att den har en safety car. Jag löp fjärde bil, men jag är ett varv efter. Jag vet inte vem som kör om mig. Den här blåflaggan var kapitär, liksom. Man skulle säga till. Ja, men det är... ja, exakt. Ja, det är sant. Ja, exakt. Jag vill ha börjat med könsläpa på bilen. Nej, jag vet, jag tänkte inte på när jag åkte förbi det heller. Jag fuckade inte upp för dig någonting, va?
Nej. Bara, man vill inte ligga vägen på dem som är rajsa, alltså. Ja, jag tänkte inte, jag kommer, nej, nu när du säger så, ja, det är fan sant. Det verkar ju vara lite halvdruv i spelet just nu, så. Ja. Ja, vi brukar dra det, jag håller till höger och håller på vänster. Ja. Som sagt, det ligger mitt inne i smeten. Confirm change. Copy. Jag har inte det där idag. Ah. The gap between you and the car behind is increasing by a significant amount each lap. Good job. Ja, men tack. Ja, men det där är också. Det kommer vara jävligt vanligt när det laggar. Ja. Men så kommer man att ta samma varm för det. Ja. Så bilarna kommer att rätta ordning. Front is 1.8 seconds. Alltså i vissa kurvor då går det ju skitbra. Sen i andra kurvor då laggar det så inåt helvete. Fattar du? Ja, verkligen. Ja, det här är katastrof. Det är faktiskt en fick detaljer. Märkligt. DRS has been enabled. DRS is now enabled. You're in the top 10 now. Keep it up. The gap to the car ahead is 28.8 seconds.
push now. We're boxing this lap. Go now. Look after these tires now. We want to finish the race on this compound. Battery charge is high. Let's use that overtake button more. Gap to car in front is 7.8 seconds.
blue flag, blue flag. Blue flag conditions. Create a gap and let the car behind through. Hey! Station no longer exists. Nej! Ja, det blev bara disconnect, eller? Vi ser mig här, va? Hallå. Det känns inte som att det är... Ah, men det är ju så jäkla buggigt som det känns som. Det är säkert den för. Jo, precis. Släppte vi alla bara. Släppte vi mig. Okej, gap ahead is 10.4 seconds. Nej, men sen kan det säkert strula lite mer nu kan jag tänka mig när det är... Det är lite jävla brukigt, man känns klart. Ja, du har det. Jaha. Ja, det är exakt, det ska inte vara för. Men ja, jag vet, den där är väl inte, jaha. Hoppas att man har bättre sånt till nästa spel. Så att de har tänkt på sådana saker. Det är lite bättre. Så vi inte ändå med någon grafik, tycker jag. Ja, gärna. Det är lite halvdrikt att köra runt med det här jäkla laget. Caution. Green flag.
We have 5 laps of fuel remaining. At the moment, the car behind us is lapping faster than us by around 1 second per lap. To the car in front is 3.1 seconds. Så går vi till släppa mig. Kanske bara. Vi ska tänka på det. Det är bara mega svårt på det här. Svinsnabba partierna tycker jag. Ja, det är snyggt. There's 3 laps of fuel remaining. Det ligger inte för dig att tänka så, Martin. Nej. Jo, men det hade ändå legat före mig. Så. Ja, det är skit. Ja, faktiskt. Ja, verkligen. Ja. Min ratt börjar fan bli jävligt mångt. Är det någon annan som bara ringer? Eller någon annan, eller det är folk kör ju med G29 heter det med. Så länge har folk haft dem. Min börjar fan. Ja, men dels, ja, den började, det var ju typ för, vad kan det vara, kanske en månad sedan, med nedväxlingen, att det börjar strula. Att den inte hänger med. Och nu är det samma sak med, när jag svänger ibland. Så är det som att den typ tappar kontakt. Inte helt, men ja, jag har ingen aning vad det är. Och det, jag får kolla om det är något glapp, vilket jag vet inte, fasiken. Ja, men för jag kopplar alltid i. Ja, jag vet inte, fasiken. Nej, jag stänger av helt, sen kopplar jag ur ratten och allting. André. Ja, jäklar. Ja, snyggt.
Ja, ah, jävlar. Fy fan. Ja. Ja. Monaco, ja. Åh! Ring på Monaco, ah? Ja. Snyggt, gubbar! Alltså den... Jag vet inte om jag kan heller faktiskt. Ja, jag med. Ska inte... Jaha.